Man slocknade väldigt tidigt. Nästa larmrätten. Vi gör det så. SN. Det står SN. 0618. Fan, Isan var ju lite skum. Det är bara att gå till BV var. Nej, åk högst upp. Men jag vågar det. Kolla här nu. Jag pekar med fingren. Där, SN. Jaha. Coolt. Jag märker om det är någonting som händer. Stanna före. Det går ju fint. Hissteknik. Yes. Marmor, fan vad snabbt. Tryck högst upp.